timeout, bad foul, Hamilton. Tiedemann, Hoppa, Tiedemann. Thank you.
mål av nummer 12, Melvin Claesson. Han assisterades av nummer 16, Ludvig Schultzen. Vi har en 14-16.
spelare nummer 27, Viggo Rasmussen Kåberg, utvisas 2 minuter för tripping. Och spelare nummer 3, Gabriel Axelsson, utvisas 2 minuter för hooking och 2 minuter för osportsligt uppträdande. Tiden 2:58. Thank you.
för Fibarmo genom mål av nummer 13, Hampus Sirak. Han assisteras av nummer 3, Albin Ahre. Tiden 5.56. Och Hammarö är förtagna. Thank you.
Nummer 16, Jena Mohnland, nummer 16, Ludwig Schützen, utan assist. 9-12-46.